Hallå allihopa och välkommen till lite guitar. Hur är läget med er idag, gott folk? Idag är det race som vanligt med några sovisar och lite så krimisar, du vet. Tyvärr så kunde inte Miss Liten vara med för att hon ligger sjuk. Ja, det är Transform Race. Hur boostar han? Så, just det, jag glömde bort. Jag spelar inte guitar längre. Så tyvärr kunde inte Miss vara med, det sa jag redan. Men... ja, hon är nog med här i något avsnitt här i framtiden när hon är med friskna till, va? Och det var ett race ifrån Gandalf Baggins. Det var inte en dålig loop det här. Jag vet inte vad jag tycker om med boostrar när man är så nära varandra. Aj, tant! Tanten åkte ifrån mig. Jag tog ju min 8-11 för jag tyckte att det var mycket långa raka kurvor, men jag visste inte att det var transform. Det var lyckat. Första gången man ska testa 8-11 så bara skiter det sig på en gång, va? Ja. Det står att jag ligger etta fast jag ligger sist. Nice, där get you. Och det är lätt att tant. Hej då, tant. Skulle ta och berätta det för er att jag fick en ny handkontroll. Men sen hade jag missat den här lilla detaljen. Alltså jag fick den när jag fyllde år här i... Och när jag lägger upp den här, på... Torsdag måste det bli. Då fyllde jag år igår faktiskt. Jag fyllde år på onsdagen i alla fall, den 12:e. Och då fick jag en ny handkontroll. Vi firar mig lite förtid. Och sen visade det sig att man behövde en liten sån här sladd som man var tvungen att köpa på sidan av. Och det missade min köpare. Så att jag har en ny handkontroll ligga här, men jag har ingen sladd. Så att snart har jag en ny handkontroll. Så slipper jag gnälla på det här att den rycker åt höger hela tiden. Jag var inte den enda som tog 8-11. Måste verka också ha den. Eller? Ser jag i syne. Det här är första gången jag kör ett race med den här. Det var inte länge sedan jag pimpade den. Men det verkar inte som jag får använda den jättemycket. Jo, jag fick ha kvar den nu i alla fall. Och just det, jag ska byta färg på det. Jag tänkte inte på det när jag pimpade den, men sen... Ah, krimman! Jag kom på det när jag la upp i klippet sen att min bil liknar någons... Väldigt mycket. Jag tror att ganska många har den här färgen på sin 8-11. Jag vet inte varför, men... Vad var det jag fuckade upp? Här var det. Vilken kurva. Den här var inte så bra att svänga. Så jag ska ta ändra färg på den här sen. Det är min plan, ja. Det känns som man kan ta olika vägar, för var tog alla vägen? Jag kan inte ligga 40 sekunder före den som ligger 3. Det låter orimligt med tanke på att jag åkte ut. Nej, men alltså den svänger verkligen inte. Är det så här att köra 8-11? Alltså jag visste ju att den är jättebra på att gasa, men att den är lite sämre på att svänga. Men så här dåligt trodde jag inte att det var. Shit alltså. Ja, men så sladdar vi. Sen skyller jag lite på att jag inte spelar så mycket GTA längre. Men det får man väl göra. Oh, vilket bredställ. Och så går vi på sladd. Jag fattar inte att jag kan fortfarande ligga två. Jag kör ju som en fucking kratta alltså. Gud, man slutar svära. Ja, förlåt. 28 sekunder. Jag tror att man kan ta olika vägar på den här kartan. Eller om det var nästa. Jag läste på något race i den här spellistan jag har att man kan välja olika vägar. Om jag inte missminner mig helt. Jag tror det var 4 minuter felfritt varv och jag kör 2 laps. Och jag kommer inte ta den på 4 minuter. Alltså den är jättedålig på att svänga. Jag tror aldrig mer att jag kommer köra den här bilen. Köper den och sen bara, ett race och bara, fuck it. Oj, oj, oj. Det kändes som jag lättade lite. Det känns lite konstigt att sitta och spela GTA. För alltså, jag har ju fått ett jobb nu. Det har jag inte haft tidigare. Det är därför jag har kunnat streamat en del och så. Vilket jag sällan gör nu för tiden. För som sagt, jag har fått ett jobb. Och det är ju bra att jag får jobba och kunna tjäna pengar och överleva. Men det finns tyvärr inte lika mycket tid till YouTube. Och då blir det så tyvärr. Jag vill jättegärna streama mer och liksom lägga upp fler videos och så. Men jag har verkligen inte tiden. Alltså jag lägger ju upp, vad blir det? Det blir tisdag, torsdagar och lördagar i mitt schema. Och bara för att alltså, kunna hålla uppe de dagarna. Det krävs mycket alltså, arbete. Jag måste ju jobba liksom från morgon till... kväll och sen är det ju, kommer man hem och käka middag liksom. Sen är det kväll liksom. Och då måste man sätta sig och spela in. Så man har ju liksom ingen fritid alls just nu.
Sen alltså, jag ska inte klaga, jag älskar ju att göra det jag sysslar med, men jag hade gärna haft lite mer tid att spela så att jag kan streama och så för er också. Men just nu är det så faktiskt. Jag har ju fortfarande en dröm att kunna syssla med YouTube. Men alltså på heltid. Men nu går det inte. Det hade varit riktigt coolt faktiskt om man hade kunnat göra det i framtiden. Men det är inte alla som lyckas. Men jag gör mitt bästa. Och jag hoppas att ni tycker om det jag gör. För att... ja, jag gör mitt bästa. Det. Så är det. Alltså det var ingen dålig loop där. Var tog alla vägen nu? 30 sekunder framför M och 30 sekunder efter Mossåker. En väldigt utspritt race där. Inte direkt mycket action. Så vi tog andra varje där. 5 minuter, okej. Okay. Jag gjorde det inte felfritt. Får vi se om vi kan göra andra varit bättre. Det är rätt häftig bil. Vi ska bara köpa den här i, alltså, och ha free room också. Jag tror jag har sett andra videos när de stuntar med det. Kanske man skulle göra. Stunta lite i free room. Och det är också en grej som jag, som ni säkert har tröttnat på att höra också. Men jag är en liten svacka just nu så att jag har inga idéer på vad jag ska lägga ut längre. Jag försöker hitta nya spelare och sånt som jag kan lägga ut. Och jag hoppas att någonting passar min mina tittare helt enkelt. Förr har jag ju liksom haft det. Förr har jag liksom Minecraft, GTA, CS typ. Och så har jag pendlat mellan dem lite hit och dit. Sen har jag kunnat spela något annat spel lite här och där. Men tittarna tycker inte om Minecraft så mycket längre, tror jag. Sen är det många som säger det, men lägg upp det ändå liksom. Gör det du tycker är kul. Men jag tänker lite så som att ska man sitta och lägga ner energi på att spela in någonting som inte någon vill se, då ska jag lika bra spela off-ke. Det är lite så jag känner. Och det är många som säger, kan inte du spela Fortnite? Jo, det kan jag jättegärna göra, men när jag har lagt upp Fortnite så har jag knappt fått några visningar, så att då blir man inte så motiverad heller. Och jag menar inte sitta och klaga på visningar nu för att vara sån, men som jag sa, det känns meningslöst att lägga upp det på kanalen om ingen vill kolla på det. Då kan jag spela det off-cam. Så är det med det. Där gick Mossan in i mål där. Men vad krimma, vad gör du? Vad fan, vad gör jag? Sitter och kollar på minimappen och åker. Nej, var det någon som kom ikapp med dig? Eller jag såg någonting på mappen. Det måste vara något annat. Jag ser det syne. Men det här var ännu ett bra race av Mr. Baggins. Han gör grymma race. Jag tror det här var nummer 106. Om jag inte helt ute och cyklar. Alltså fattar 106 race. Och de är inte dåligt gjorda. Så att jag undrar lite hur lång tid det tar att göra ett race. Jag måste lägga ner enormt mycket timmar på bara sitta och göra race. Då är man, alltså då, han är dedikerad. Jag ser målet, gott folk. Jag ser dem. Jag kommer in på andra platsen. Woho! Då har vi en kort paus på det där. We are back again. Enemy race of Mr. Baggins. Och det skulle vara ett fartfyllt race, tyckte jag att det stod i. Får vi se om det går jättefort då. Höger vänster. Vi tar vänster så vi kan slippa på Måslanders. Han tog 8-11 igen. Intressant val när det stod att han rekommenderade Wagner. Jag har någon i absolut på mig som slippar det. Jag vet inte vad jag känner. Angående just det. Jävlar vad måste dra iväg. Ser nu? Det är som jävla speedhacks. Men det är 8-11 då kanske. Nu tog jag en annan väg. Men det är okej. Jag stängde av catch. Jag vet inte. Det kanske inte var så bra att göra när jag möter Moss. I don't know. Ja men. Där var det nära du. Ja, jag tyckte det stod felfritt på 3 minuter ungefär där. Krimma, jag vet inte vad du gör just nu, men jag tror inte det här kommer sluta så bra om du fortsätter åt här. Kan du styra upp bilen så är du jättegullig. Jag är jätteglad. Ja, jag får köra om hela skiten.
Once the bil start to snurra, it's never going back. Var det någon som sa. Varför kan jag inte bara styra upp... Nej men kolla, varför glider den sådär för? Alltså seriöst? Tack. Även fast det åt fel håll, men jag exploderar inte. Ja, nu ligger jag fett sist. Nice. Eller inte helt sist, för tant exploderar också. Men näst sist i alla fall. Lätta vi här, vet du. Skitbra. Oh. Kolla, de där två 30 sekunder bara för att explodera en gång. Jag tycker inte det är så schysst fast. Nej. Och jävlar, vad med vägar det? Ja, oh, där ska svänga. Fan, jag sitter och kollar på alla vägar så jag är nära att missa vägen nu. Okej, okay, vi ska svänga här. Usch, för tebord. Ja, du. Det är inte lätt. Där är du på militärbasen, va? Ser så ut. Mitt mål är att komma ikapp. M. This is my goal, but I'm not very sure if I can make this. Oops. Nu har väl skolan dragit igång, va? Ja, det måste den ha gjort. Hur är det gått, folk? Är det kul att börja skolan igen? Kan inte ni berätta lite om hur det är att vara back in school? Jag vet ju att det är jättemånga som tycker att det är tråkigt, men finns det inget roligt med det? Kan inte ni skriva en positiv grej med att ha börjat i skolan igen? För det finns positiva grejer, det tror jag. Ja, jag börjar... Va? Moss? 9 sekunder? Nu så stod det 30, vad gör du, Moss Landers? Åkte du ut? Jag trodde det var Emma jag skulle komma ikapp, men nej. Det kanske blir Mossan, där ser jag Mossan! Kom igen nu då, Krimman, gasa för fan! Nej men, varför sladdar jag? Sluta sladda. Never gonna give you up, never gonna let you... Vad står det? Målgång! Okej, okay. Jag hann inte läsa mig. Vi tyder att målet är här nere. Vad sa han? 3 minuter och någonting. Jag gjorde det på 3:40. Och jag exploderade en gång, så det är väl godkänt kanske. Maybe! Krimman, vad fan ska du åka någonstans? Jag var på väg ut till höger. Ja, det kunde gå till då. It's Master Yami, this is now spectating. Master Emil. Mhm. Mästaren. Enligt himself, liksom. Ja, ska vi se om jag klarar av det här den här gången då. Fin utsikt i alla fall. Jag vet inte om man ska dra... Ska man göra så här kanske? Kolla, man ska vara lite så här bara lätt på grejerna. Då funkar det mycket bättre. Man ska inte vara så aggressiv. Kolla! Det är mycket bättre! Nej, inte uppe i taket då! Nej! Nej, måste dra ifrån mig. Vad fan? Jag som tyckte jag körde helt okej nu. Men han har 8-11 och den är nog rätt bra på den här kartan ändå. Speciellt vid de här rakorna. Men kurvorna så borde jag ju kunna ta i kappan typ här liksom. Eller inte han kunde ta det jättebra. Men ni vet ju att om ni är på väg att åka ut eller typ göra ett misstag, då ska ni sjunga. Alltså ni ska börja nynna på saker. Nynna. Då går det bättre. Det är liksom, och så om ni ska ta i, då ska ni skrika, för då blir det starkare slag. Om ni typ boxas på en boxningsmatch eller någonting. Hello, it's true. Om det hade jag kanske kunnat undvika om jag hade velat göra det, men det vill jag inte. Vi tar höger! Nu är jag på väg ut igen. Ja. Hur långt är det nu då? 11 sekunder. Alltså jag kommer inte ikapp. Det är så dålig, Krimman. Ja, jag vet.
Så lättar vi här då. Inte missa vägen nu då. Alltså det är ju fan värt att typ ta det lugnt där. Alltså om jag skulle memorera att man lättar där. Då hade det ju lätt varit värt att släppa på gasen så att man slipper flyga upp i luften. För det tar ju mycket längre tid att landa än att man lättar lite på gasen och kunna ta boostrarna ordentligt. Skulle ju då jag säga va. Det gick hem in i mål. Då var det kört för min andra plats tror jag. Måste ligga, ja nu ligger han 12 sekunder till och med. GG. GG. Där gick motstånden in i mål. Då har jag en utmaning att inte bli DNF. 23 sekunder kvar men målet är här nere skulle jag kunna tro. Jajamän. Ingen DNF i alla fall, det är alltid något. Sådär då, gott folk. Sista racet för idag. Och nu har jag faktiskt catch på. Och det är återigen Mosslanders race tänkte jag säga. Mr. Baggins race är det. Och det kommer skarp kurva på en gång. Ska jag ta höger eller vänster? Höger eller vänster? Vi tar vänster. Vi ska se om vi kan ta en hem en vinst. Ja, men Kimman, för fan, var inte så galet. Jag vill ha en vinst innan den här videon avslutas. Tror ni på det, gott folk? Jag tror inte på det, men snälla, tro på mig. Om jag har ert stöd så kanske det kommer gå. Vem har jag bakom mig? Jag har, vet inte. Jag har Chipmaster X. Alltså det där X:et gör ju att det blir lite häftigare namn på en gång alltså. Eller vad säger ni? Alltså tänk om jag hade hetat Krimman X. Ja, det var ju så coolt. Det låter mycket häftigare på något vis. Jag kanske skulle döpa om mig till Krimman X. Krimman X. Åh, oh, tantig. Jag rörde det inte, det där var självbollat. Jag trodde du skulle skåra det, men det var Emma som skulle skåra det. Fan vad jag lättade på gasen då. Tjena mossan. 8-11 igen, du ser alltså bara 8-11. Jaha. Men jag tror han gör ett smart val där faktiskt. Jag tar ju bara vagnen för vanhetens skull. Vanheten, kan man säga så? För att jag är van att ta den. Vanheten, nej jag tror inte man kan säga så. Men 8-11 är nog inget dumt val faktiskt. För att det är mycket raker på Mr. Baggins kartor. Men nu är det så att catch är på, så nu kommer jag nog kunna ligga kvar efter han tror jag. Så länge jag kör hyfsat okej. Då ska det nog inte vara något problem, ska du säga. Oj, iske på isk. Och den här gången tog jag bara ett lap, så att det är snart mål. Nej, men Krimma! Du ska inte köbosta om du inte kan göra det ordentligt. Jag vet inte ens om jag gör rätt när jag köbostar. Det är det som är grejen. Jag åker upp och ner på den där skiten och jag hoppas att jag typ får någon speed. Jag har ingen aning faktiskt. Men nu drar mossan iväg. Hör du är catch på. Hur kan du dra iväg? Det vet man inte. Nu kommer jag kappan lite i kurvorna, vet du. Det kan bli tight i slutet här. Jag vill inte jinxa någonting, men det kan bli väldigt tight om det fortsätter så här. Fast han har bättre koll på minimappen än vad jag gör, för han lättade med på gasen där. Målet är nere. Nej, det är kört. Fan också, vad nära. Hade jag tagit sista kurvan bättre där så hade det kunnat bli det med minst. Fan Kimma, att du aldrig lär dig att kolla på min app. Ja. Damer och herrar, det får räcka för idag. Jag hoppas att ni tyckte om det här klippet, även fast jag var helt själv. Tyvärr blev det ju så för att Missa var, jag skyller alltid på Missa för att hon bara ligger och är sjuk. Alltså det håller ju liksom inte. Men jag hoppas att ni tyckte om det ändå. Ni får jättegärna tumma upp klippet så att jag blir glad, gör min dag bra. Ni får jättegärna lämna en fin kommentar och så får ni jättegärna prenumerera och så hörs vi i nästa avsnitt. Hej då!